Hej, jag heter Roger, det här är Feber och nu ska vi kolla in Easy Park på CarPlay. Nu finns Easy Park på CarPlay, vilket är superhärligt för oss som parkerar mycket på stan. Det är enkelt, precis som det ska vara. Man klickar bara igång appen, väljer privat eller företag. Sen så väljer man vilken typ av taxa man vill köra. Klickar på den här och sen väljer man att ja, men jag vill stå här i 5 timmar. Så väljer man bil. Och sen klickar man start. Superenkelt. Sen kan man lägga till 15 minuter om man känner för det. Så man slipper liksom avbryta den och göra en ny. Men sen så, ja, det var det helt enkelt. Sen är det bara att stoppa den. När du hoppar i bilen och ska åka iväg så klickar du på stoppa. Och sen så är det färdigt. Svårare än så var det inte.